välkommen till Ekbackskyrkan. Jag heter Elin och jag är och arbetar som diakon här i församlingen. Den här julveckan med start idag den 21 december 2020 så kommer jag och min kollega Anki att lägga ut små berättelser, små julberättelser varje dag. Jag ska börja med en berättelse som heter Resan. Och den kommer från en bok som heter Marias mantel och andra julberättelser. Boken, den är skriven av Darius Weber. Resan. Josef var duktig med yxa och såg och han saknade inte arbete. Men människorna i Nasaret, de var sena att betala. Köpmännen däremot som kom till timmermannen med sitt virke på kameler och åsnor drog inte vidare förrän de fått vad de hade att fodra. Allt detta ledde till att Josef fick allt mer ont om pengar ju fler beställningar som hopades. Av knappa medel levde han med Maria och gesällen som han hade tagit som hjälpreda. När Josef och Maria gav sig iväg till Betlehem för att låta sig skattskrivas lämnade gesällen kvar med mycket lite pengar. Han skulle under tiden sköta rörelsen och vara beredd att klara det mest nödvändiga. Men Josef och Maria anträdde resan utan pengar. I Ginnegar, som ligger bara en timmes väg från Nasaret, och där vägen från Akko kommer upp över Beit Lechem stannade tyngda av bekymmer. Maria var inte längre säker på att hon gömt förråden väl undan möss och råttor. Josef tänkte på arbetet i verkstaden och på hur oerfaren hans gesäll var. Då stod en man vid vägen, tilltalade dem båda och sade: "Res utan bekymmer. Det är väl beställt med ert hus och Gud ska välsigna gesällens arbete." Han skänkte dem även 3 denarer för resan. "Vem är du, vandrare, som känner våra förhållanden?" frågade Josef. "Kalla mig mannen från Gath. Det är därifrån jag kommer och dit ska jag återvända från det avlägsna Berytus i Fenicien. Men dessförinnan skulle jag dock besöka Hebron och en annan ort." Josef vågade inte fråga vidare, för han kände igen Guds hand. Mannen från Gath tog emellertid vägen mot Jezreel och försvann snart utom synhåll, för han gick med raska steg. Då Josef och Maria anlände till Jezreel kom en gosse emot dem med svalt vin och bröd och ropade: "Detta låter en man som kom förbi här för en stund sedan skicka er som vederkvickelse." Den njöt av förtäringen och vandrade styrkta mot Bethagen. Men Maria blev snart trött. När det på kvällen kom fram till Bethagen kände Maria sig het i hela kroppen och Josef fruktade att hon hade drabbats av feber. En herde gav dem logi för deras 3 denarer och gav dem kött, bröd och vin. Men Maria frös och hennes kropp var fortfarande het. Man borde vira in henne i kallt linne, menade värdens hustru, men hon hade själv inga dukar till hands. Då kom en flicka fram med några tygstycken och sade: "Mig har en man skickat som tidigare på kvällen gick förbi här. Han överlämnar dessa dukar till er." När Maria fick svepa in sig i dukarna kände hon sig bättre. Och redan samma natt blev hon fri från febern. Följande kväll nådde de fram till Sikem i Samaria. Men de visste inte hur de skulle kunna få tak över huvudet. För Sikem var en dyr stad att övernatta i.
Då närmade sig dem en värdshusvärd och frågade Josef om han var timmermannen från Nasaret. Det är jag, sa Josef, och värden förde dem in i sitt rymliga härberge där han erbjöd dem de bästa platserna. Han kom också med bröd, vin, fett, fårkött, dadlar och fikon. Allt detta, sade han, hade en man betalat åt dem när han gått förbi där på middagen. Återigen kände Josef och Maria igen Guds hand. Nästa morgon bröt upp tidigt och kom redan på middagen fram till Lebona där de rastade. Återkom en gosse fram till dem med bröd och vin för att de skulle äta och bli styrkta. Gossen berättade att en man redan sent på kvällen före kommit förbi där och han önskade dem lycklig resa. De passerade visserligen fältet vid Ofra där Maccabeerna för länge sedan besegrat grekerna i strid. Men de nådde inte ända fram till Jerusalem denna dag. Därför måste de övernatta under bar himmel och Josef var bekymrad för Marias skull trots att natten såg ut att bli mild. Då kom Josef med en mulåsna fram till dem. Förlåt. Då kom två män med en mulåsna fram till dem och frågade Josef om han var timmermannen från Nasaret med sin trolovade Maria. När han svarade ja, lastade av djuret och satte upp ett tält. De gjorde också i ordningen eld av kamelspillning och värmde stenar för natten. Bröd räckte de fram och tillräckligt med dadlar, torkade vinbär och fikon. En man som samma dag farit vidare till Jerusalem hade betalt allt sammans och skickat dit dem, sade de. Sedan gick främlingarna till vila för att på morgonen hjälpa till med uppbrottet. Josef och Maria njöt av vilan. De skyddade det skyddande tältet och stenarnas värme. När de vaknade kände de sig glada och gjorde sig färdiga för resan. Men männen ville inte att de skulle hjälpa till med tältet. För denna syssla och för deras hemresa hade den där mannen redan betalt. Så gav sig Maria och Josef iväg och kom före middagen fram till Jerusalem. Maria klagade över att hennes kropp kändes tung och att resan var besvärlig. Och de rastade i skuggan av det stora templet. När de satt där kom en blind tiggare fram till dem och sade: "Ni är Maria och Josef från Nasaret." Maria är jungfru och trots det havande. Josef är hennes trolovade och ändå inte far till barnet. Hur vet du det? Och hur vet du att det är vi då du inget ser? Och hela staden är full av främlingar som är på väg till den ort där det ska skattskrivas. En man kom förbi igår, gav mig tillräckligt med pengar och sade: "Sörj för dessa. Du kommer inte att se dem men ändå känna igen dem. När jag hörde era steg, då visste jag, det är det. Men följ nu mig, sa den blinda mannen. De gick efter honom in i ett valv. Där räckte han dem svalt vatten och vin och också bröd och några skivor kött. Ömt och beskyddande torkade han Marias ansikte med en fuktig duk, lade sin hand på hennes mage och sade: Allt är väl, just så som det skall vara. Vila er en stund och bege er sedan till Betlehem. Ty där skall redan idag ert öde gå i uppfyllelse. När de lämnade Jerusalem var det ytterligare 2 timmars färd till Betlehem. Men Maria gick nu långsamt eftersom hon var havande. Solen höll redan på att gå ner när de nådde staden. Framför stadsporten fick de se en gestalt som de först trodde var en väktare. Men se, det var mannen från Gath. De ville tacka honom för allt vad han hade gjort för dem båda.
Han tystnade dem emellertid och sade: Ert härberge är tillrätt åt er, gå dit. För på den plats där er resa slutar, där börjar något stort för människan. Mannen försvann och Josef fick för att söka upp härberget.